Vad är ett API? Olikfärgade bokstäver flimrar fram. Application Programming Interface. Teckning. En lilla mobil och en blå dator. Dataprogram försöker kommunicera men förstår inte varandra. En rad tecken kommer från mobilen. Datorn reagerar med ett frågetecken. Nu finns en ring med texten API mellan mobilen och datorn. Ett API är ett gränssnitt mellan två olika dataprogram. Tecknen omvandlas till ettor och nollor och datorn förstår. Det används för att olika dataprogram ska kunna prata med varandra. Pratbubbla från datorn. Så här ska du prata med mig för att jag ska förstå. Okej, svarar mobilen och skickar ettor och nollor till datorn. Datorn, så här förstår du det svar jag kommer att skicka tillbaka. Datorn skickar ettor och nollor till mobilen. Aha, svarar mobilen. Exempel. En person frågar en app på en smart telefon vad det blir för väder. Appen frågar via ett API en vädertjänst vad det blir för väder. Vädertjänsten svarar appen via API:et vad det blir för väder. Lilla kod från appen till API:et blir blå kod till vädertjänsten. Vädertjänsten svarar med blå kod som API:et omvandlar till lila kod. Appen tar emot koden och säger att det ska bli sol. Härligt, säger användaren. Våga vara digital. Ett samarbetsprojekt mellan Lantmäteriet och länsstyrelserna.